Alltså, ser ni hur mycket det ser ut, eller? Det är helt sjukt där. Shit, så. Hej alla och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag göra något speciellt. Jag playground är ute. Ja. Och vi ska nämligen täcka hela Dusty. Så här långt har vi kommit nu. Ja, så. Och jag kommer lägga på snabbsoling och så kommer ni få se hur det ser ut sen. Jag har klätt på mig till en bushin, men ja, det blir så här. Thank you.
går och stänger av inspelningen i alla fall. Men för, nu är jag färdig. Jag har gått ett, ja det är 5 minuter kvar. Så det här tar cirka 55 minuter, ja. Har det gått. Och vi, jag tycker att vi gör så här först. Eller att vi bygger oss upp här. Så. Ja, och sen portar vi. Nu har vi täckt hela Dusty. Det här är typ helt sjukt. Jag såg en annan så här, han heter Hevre eller vad det var. Nej, jag kommer inte ihåg. Ja, och då hade jag med en annan som täckte och det var 4 pers nu. Men och nu har jag täckt det helt själv. Ja. Men vi kan börja och kolla. Jag är typ lite nervös hur det kommer se ut här nere. Där vi dricker chugga igen. Kan vi slösa dig på tid? De andra som är så hungriga. Okej, Mark är där. Mark är där. Så va. Håller jag på med? Jag dog. Jag dog helt seriöst. Alltså. Nu får försöka komma igenom det här. Vilket kan bli lite svårt. Så. Nå, nu. Vänta, jag ska bara gå upp här. Så. Vänta, nu ska vi kolla. Alltså, ser ni hur mäktig det ser ut, eller? Det är helt sjukt där. Och där lite, men det var meningen att jag skulle komma in där, men nu gick jag inte in där, men... Det här är helt sjukt. Där, nej, vi måste göra en Google. Bra jobbat alltså. Ja, det finns inte liksom, kanske inte lite mycket mer att säga om man ska säga det här. Men ja. Ja, för att ni gillar den här videon. Jag tyckte att det här var väldigt tråkigt faktiskt. Nej, men alltså det är ganska tråkigt att täcka hela allting. Och nu är det 4 minuter, 1 minut kvar. Kan jag tåla och se hur det ser ut? Jag måste gå upp igen alltså. Det ser så mäktigt ut. Herregud. Oh my god. Helt sjukt. Jag hoppas att jag har fått en bit i alla fall på det här. För det här är helt sjukt nice. Nej, vänta, jag måste snappa. Oj, snappa.
Och just det, ja, de är också på Snapchat. Jag kommer upp namnet här. Ja. Så vi går upp här. Okej. Okay. Så. Okej, nu ska stormen komma. Och ja, det här var allting för den här videon. Hoppas ni gillar den. Hej.